Det är äntligen fredag och jobbfredag dessutom, men den geopolitiska risken den kvarstår och med det Jojo-börsen. Välkomna till Börslunch. Jo, så är det med det. Börsen är ner 0,05%. Den var upp och sen var den ner och nu är det lite mittemellan. Oljan fortsätter i alla fall upp $87 fatet för Brent. Kalle Söderberg, känd gäst, ny arbetsgivare tidigare Ålandsbanken numera på Nordnet. Grattis får vi säga. Ja. Välkommen tillbaka. Ja, men det känns kul. Sebastian Helenius, alltid lika stark och fortsatt på Länsförsäkringar förstås. Din marknadskänsla idag? Nej, men som du säger, lite jojobörs. Det är framförallt oljepriset som är tonsättande för hur börsen handlar just nu. Nej, men det är bara att instämma. Det är exakt så det ser ut just nu. Hur lång tid ska den här konflikten fortgå? Vad får det för konsekvenser i olja, energi, inflation, tillväxt, vinster? Det är det som präglar sentimentet just nu. Det har vi sagt i en vecka nu, Ja. men det faktum att vi har sagt det i en vecka visar ju att det inte går supersnabbt. Det verkar ju ändå dra ut på tiden lite grann. Ja, och det tycker jag är tydligt när man såg liksom bara under februari var en tydlig rotation mot mer cykliskt mot Europa, mot Norden, mot Sverige. Nu känns det som att det där har reverserats lite grann. Vi börjar ifrågasätta den här tillväxten där ute. Vad får vi för inflation? Hur kommer centralbanken agera nu? Nu har sannolikheten för höjning stigit för ECB till exempel. Kommer Fed kunna sänka 2-3 gånger i år? Alla de här grejerna som jag handlat upp börsen på har man ju börjat ifrågasätta lite nu på slutet. Så att ju fler dagar det fortgår, desto mer osäker tror jag ändå att marknaden blir. Hur jobbigt kommer det här bli i slutändan? Men och vad säger du då Sebastian om inflationsförväntningarna? Tänk om det ändå är det som kommer bli tongivande framöver. Ja, jag tror nog inte det. Utan jag tror att det här är ett event som är några veckor och sen så tror jag också att det oljepriset kommer nog lösas innan konflikten är över på ett sätt eller annat. Att det kommer säkras, den typen av tillförsel. Men det har ju satt sig. Vi har sett att långa räntor har gått upp ungefär 15 punkter på väldigt kort tid. Är det mycket eller lite? Amerikanska långräntor upp 15 punkter. Är det liksom... Men på en vecka så skulle jag säga att det är mycket. Och framförallt så är det ju då drivet av den här geopolitiken eller geopolitiska delen där det också varit, ska vi säga, ett risk av event då. När man ofta brukar gå till säkra tillgångar så brukar också obligationer handlas upp. Ja. Så. Och det har vi sett motsatsen till. Så givet då så kanske man skulle säga att det är en ännu större rörelse än 15 punkter givet att vi också har prisat in en risk i marknaden. Så att säga. Man går till säkra tillgångar. Och den risken har vi ju en illustration på. Oljeprisuppgångar och inflationsförväntningar brukar ju gå hand i hand, i alla fall historiskt. Ja, exakt. Ja, men jag ritade in dem där. Det är 3 tillfällen där det blir väldigt tydligt. När oljepriset stack upp ordentligt och hur sen då inflationsförväntningarna 1 år framåt också följde med. I slutet på den här grafen så är väl då den enda skillnaden och det handlar om att det var Trumps tullar som drev på inflationsförväntningarna och inte oljan. Men frågan är lite grann, kommer den här då ticka upp på slutet? Historiskt också haft en bra korrelation med långräntor i USA. Som sagt, 15 punkter på en vecka, det har gått snabbt, men frågan är hur mycket mer ska det komma där? Och som sagt, det beror ju på. Tar det här slut imorgon i Hormosundet och allt för det, då kommer vi inte prata om det här så mycket. Men håller det i sig så tror jag att marknaden mer och mer kommer behöva ta hänsyn till det här. Det känns som att marknaden har lärt sig att geopolitiken blåser över och marknaden alltid studsar tillbaka. Vill du spela in på den? Nej, men jag håller bara med där. Jag brukar ofta få frågor för hur vi gör i fonderna, hur vi förväntar oss. Jag har fått ganska lite just den här tiden. Och vi såg ju 7 oktober har vi haft 12-dagarskriget. Det har varit mycket event i Mellanöstern. Jag tror att även småsparare har lärt sig lite att den här geopolitiken just kring det här inte är det som gör om man ska sälja eller köpa på kort sikt. Samtidigt tycker jag att det är lite spännande att det här ju påverkar mycket mer än oljepriset och börsen. Norsk fiskexport till exempel påverkas ju rejält i och med att luftrummet i Mellanöstern har stängt, så har ju fraktvolymerna till asiatiska marknader minskat med över hälften. Så jag tänker att det här ändå liksom... Det blir en utbudschock till viss mån innan man lyckats lägga ner liknande, ska vi säga, Ukraina. Men på kanske kortare på mikrodel då. Även att vi inte får hem svenskar från Mellanöstern så kommer inte laxen dit så att säga. Sen kommer vi nog, om det nu blir en konflikt som kanske inte blir så pass lång så borde detta vara löst inom ganska kort tid.
Återstår att se en del konstiga rubriker idag. En befarad matbrist i Dubai som förstås inte odlar så mycket själva. En annan är förstås Qatars energiministers uppmärksammade utspel om oljepriser på $150 fatet. Nästa bild visar lite indexrörelser eller lite marknadsrörelser i den händelserika vecka vi ändå lägger bakom oss. Ja, snart klockan 22 ikväll lägger vi marknadsveckan bakom oss. Men redan nu, den här togs väl ut kanske innan dagens handelsdag. Men någon reflektion här? Nej, men egentligen tycker jag väl att i början på året och egentligen under 2025 så har man ju gillat att ha såna här utvecklingar också gärna i SEK eftersom kronan har stärkts och peka på då vilka som har förlorat till exempel. Så därför att ta den i USD då vi har fått en stärkning på, vad kan det vara? 2% tittar på det i den här veckan. Och dessutom amerikanska index som har stått sig betydligt bättre. Om det har med sektorkomposition att göra eller som ett OMX, det vet vi har gått fantastiskt i år. Mycket cykler som har drivit och så blir man lite orolig för då som sagt ränta, inflation, konjunktur. Då är det inte så konstigt tycker jag att vi får en korrektion på till exempel Stockholmsbörsen. Sen om den ska bli nu är den 5% i SEK, ska den bli 10%? Ska det bli mer än så? Jag har svårt att säga att det ska bli mer än så om det här inte ska bli riktigt jobbigt. Så att mellan 5 och 10% givet höga värderingar på OMXS30, givet hur långt ifrån vi är 200 dagars glidande medelvärde som är så här typiskt här tumregel, är 20% ifrån den på uppsidan, då är det stretchat och det har vi sett. P/multiplar höga, vinsttillväxten högt. Ja, så att det är väl rimligt att vi har fått en korrektion på 5% kan jag tycka. Du kallar in på något intressant här också med dollarn. Vi har ju sett hur framförallt Trump under bara i år med allting rör sig längre och längre ifrån att med NATO i Grönland och så vidare. Med det här eventet så blir man ändå tydligt tillbaka till att vara världens världspolis. Och det är det vi ser på dollarn, att den också världspolispremie så att säga. Och det får ändå mig då som vi har varit väldigt ska vi säga, negativa dollar, varit kort, att man får kanske flytta upp taket i alla fall. Eller botten på vad vi tror är en rimlig nivå på dollar. Givet då att man nu går pendeln snart i andra hållet, att man faktiskt är tillbaka till att vara den där världspolisen som vi behöver. Hur har din syn på aktier som tillgångslag påverkats av den här veckan? Inte särskilt mycket. Vi jobbar ju framförallt med det som man kallar långsiktig förvaltning. Men vi har absolut taktiska moment. Vad jag ser nu det är ju framförallt egentligen att pengar tas bort från bordet givet osäkerheten. Vi har inte ändrat vår bild markant. Vi tror fortfarande på en svensk återhämtning. Ekonomin god. Vi har viktade svenska aktier. Det här kommer inte förändra det caset. Det som det kanske förändrat på marginalen var väl ändå att vi kanske såg att det var möjligt med en sänkning från Riksbanken här. Bara för att liksom få det ytterligare bekräftat. Jag har inte sett det tydligt än av svenska konsumenter tillbaks. Det tror jag har skjutits upp något, givet osäkerheten, framförallt då runt naturgas, inflation i Europa. Då blir det mycket lättare för Riksbanken att säga, låt oss vänta och se. Sayonara till sänkningen, alltså någon reflektion från dig? Nej, egentligen inte. Jag håller med. Trevligt. Jag läser lite nyheter. Ja, men jag noterar att Köpenhamnsbörsen ser ut att vara lite upp för veckan. Samtidigt så ser vi en fet smäll för danska Zealand Pharma som rasar över 30%. Det efter att läkemedelsbolagets resultat i en fas 2-studie vid behandling av övervikt och fetma inte nådde upp till analytikernas förväntningar. Stackars Danmark. Lilla Novo Nordisk åker på en riktig Novo Nordisk smäll. I Finland är det kämpigt också. Tokmanni har rapporterat backar 11% på Helsingforsbörsen. Verkar ljummet intresse att handla på Dollarstore där alltså. Och i USA har Blackstone skrivit ner ett lån eller en kredit från 100 till 0, rapporterar Bloomberg. Det här är ju ett i en lång rad kreditsmällar som fått mycket uppmärksamhet men som vi glömt bort under det här. Ja, precis. Jag har haft lite extra fokus på inom amerikansk private lending här senaste året får vi nästan säga i och med tarifferna där när det såldes av så pass otroligt mycket och blev ett attraktiv tillgångsklass. Vad vi hade inom amerikansk private lending är ju framförallt First Brand och Tricolor som var rena fraud-case där det blev en stor oro för tillgångslaget, dokumentationen, vad som gällde, hur lätt det var för bolag att manipulera skulden och så vidare just inom det här spacet. Vi fick ett nytt förra veckan. Market
Financial Securities. Storbritannien, va? Extremt generiskt namn. Man borde redan där kanske tänkt på vad håller de på med. Men det är också rent fraud-case. Och det här har ju satt otrolig press på tillgångslaget och dokumentationen kring. Ja, och du har ju med dig en graf och jag undrar om du kan ta oss igenom den, vad det är vi faktiskt ser. Precis, jag har försökt att ta fram ett index då på de här börshandlade aktiva, ska vi säga, bolagen som investerar just i private lending då. De har ett visst leverage också. Och de har sålt av kraftigt här, egentligen från oktober, och sen så har det varit handlat i den typen av range. Och då brukar man säga att utdelningen istället för är ungefär samma sak som yielden, och man måste dela ut det hela, är uppe då på nästan 12-13% för tillgångslaget, även med vissa säkra då bolag. Det här blir som en obligation då, så ränta upp är dåligt och pris ner är dåligt. Precis, och ränta upp blir då attraktivt, men det säger också en hel del om att man förväntar sig betydligt mer då konkurser inom det här tillgångslaget framgent. Några reflektion på den här slamkryparen? Nej. Börsfesten? Nej. Pass, Nej. jag också säga. Pass. Har det Exakt. påverkat den vanliga kreditmarknaden? Nej, det har det inte. Och det här blir det som är så pass extra intressant för tillgångslaget, eftersom det har extremt tajta spreadar, kreditriskmarginaler inom även high yield så långt ut i USA. Men för det här tillgångslaget så brukar man börja prata om att det finns kackerlackor inom det hela från Jamie Dimon, och många bank-vd försöker tävla om att jämföra det med finanskrisen från 2008. Så det är väldigt intressant att följa. Jag tror kanske inte att det är så allvarligt så som börsen prisar in det och så som man pratar om. Så jag ser väl också som en möjlighet. Men jag har ett katastrofscenario som jag gärna vill dela. Man pratar ju om att det är fraud-exempel, att det är dåliga exempel som har smält, och då är det inte systematiskt. Nej. Men det dåliga pessimistiska taket är ju att det här är ett område som är fullt utav dåligt förpackade lån, tveksam redovisning och fiffel och rackartyg helt enkelt. Ja. Och om det skulle visa sig att det finns många dåliga äpplen i den här korgen, då kanske man har något mer systemproblematiskt än bara några enskilda små dåliga lån. Precis, och det är lite så det handlas just nu, och det är det man flesta pratar om, att det här är något som kommer. Nu kommer man pratar om att techdelen inom den här typen av lån, att 50% ska gå i, eller förlåt, 15% ska gå i default och så vidare, givet AI-temat och software inte kommer kunna säljas av och så vidare. Så det är verkligen det mest oälskade tillgångslaget just där ute just nu, får vi säga. Som om vi inte hade nog med elände. Tur att det går bra för småbolagen i alla fall. Jag ska precis säga, någonstans där det också går dåligt är ju just där. Det är ju en trend som vi inte har glömt bort. Småbolagen, när kommer revanschen, går betydligt sämre än storbolagen. Och Kalle, vad säger du? Hoppas vi för mycket på småbolag? Nej, men om vi ska titta historiskt så har vi i alla fall haft en tendens att göra det som investerare. Så att, och jag är med mig 2 grafer på det, bara för att liksom illustrera det. Sen rätt eller fel, jag köper som många andra också, så att det finns ju väldigt goda förutsättningar för småbolagen i Sverige, med en svensk konjunktur som ska bli bättre, med världens känsligaste räntefolk som nu har fått ner sina bolåneräntor, kommer kunna spendera mer. Vi får ju stimulanser på olika sätt, så att det är klart att det ser bra ut. Det är bara just komma ihåg att, och nu är det ordentligt upptrissat, marknaden tror ju på en vinsttillväxt på 25% i år. För det här hör vi ju ofta, att vinstförväntningarna är väldigt goda och värderingen är väldigt låg. Så Jaha. det borde bädda för en revansch. Ja, absolut. Men sen kan man ju tänka, om vi då inte når hela vägen fram som du var inne på, då kanske inte hela världen, eftersom värderingen är så låg. Då kan man ju tycka att det kanske känns mer riskabelt att betta på 15% vinsttillväxt för storbolagsindex, som kanske på sina håll ser mer stretchat ut värderingsmässigt. Men ändå värt att bara komma ihåg att vi ofta faktiskt blir ändå besvikna att vi inte når hela vägen fram vad gäller vinsttillväxten i de små bolagen. Vi får säga just det här tillgångslaget så extremt flödesdrivet här vi hade första månaden i januari, när det var Gud, ja. kanske tar fel, men säg att det är 16 miljoner som gick in i svenska stora bolag och 4 miljarder som gick ut i svenska småbolag. Och det har ju varit temat, just flödena har varit enorma nu. Och egentligen en trend som jag sett senaste åren också. Det fladdrade förbi en till graf och det är helt enkelt att vi tenderar att bli väldigt besvikna. Ja, men det var väl utfallen egentligen då, som vi har sett i vinsttillväxt för små versus stora bolag. Ja. Och det var ögonfallande där, tycker jag också, hur svagt det har varit senaste åren. Det har jag glömt bort när jag tittar på den där. Så liksom hur svag vinsttillväxt det faktiskt har haft. Visserligen stört av valutan, framförallt för de stora bolagen. Men det har varit några tuffa tillväxtår ändå. Också på vinsten, så inte bara flöden som ställer till det. Det finns en vinstproblematik också. Har du någon vad har du som
allokerar det någon liksom småbolag versus stora bolag? Precis, ja, det har vi. Och vi är överviktade svenska småbolag. Och vi gillar det för att vi tror på en återhämtning i svensk ekonomi och att svensk konsument kommer få det betydligt bättre. Och tittar man på ett småbolagsindex så är det väldigt mycket bolag som är väldigt nära svenska konsumenten. Vi har internetbankerna till exempel. Man får mer över i disponibel inkomst. Vissa väljer att spara. Då finns det bolag som tjänar mer pengar på det. Vissa väljer att omsätta och då finns det mer konsumentrelaterat som också finns med i indexet som kommer gå betydligt bättre och vinsten ökar där också. Och sen har vi fastighetssektorn som ju kanske är viktig för småbolagen. Och den gillar vi index. också. Ja, exakt. Ja. Så jag har också investeringar i fastighetssektorn då. Så vi brukar inte ha så mycket tematiska fonder, men det här är lite exceptionellt givet den låga värderingen. Vi har sett räntor kommer ner. Vi tror också att det är en bra tid för bolagen att dels återköpa aktier, men också att det blir en del strukturaffärer längre fram. Fastigheter har ju inte gått så bra hittills i år. Nej, det är väl också något för marknaden att vänta på och prata om ett tag nu. Inte heller bilindustrin. Ja. Nej, men jag undrar, eftersom du gillar det som går dåligt, eller verkligen plockat upp en del. Det finns en viss margin of safety som det kallas. Nej, det var inte menat som något raljant. Vi pratade om krediter som oroshärd. Är det liksom överviktad krediter eller private lending på något sätt? Bland fonderna så är vi inte överviktade den typen av tillgångar och vi är snarare undviktade företagskrediter som är, ska vi säga, likvida. Och det är givet att det är så pass extremt liten då kreditriskmarginal som man får på de här lånen. Så jag hade väl hoppats kanske lite i den här oron att vi hade kunnat minska den något. Men det har ju varit ett sånt event där det inte har riktigt skett än, får vi se. Nej, kanske kommer. Men vi pratade lite om värderingen på storbolagen. Hur ser det ut om vi grottar ner oss lite mer i verkstad? Vi har pratat, liksom, många har gått in i cykliskt, nu kanske man känner sig lite mer oroad. Hur stretchat är det? På sina håll så ser det ju dyrt ut. Det går inte att komma ifrån. Du hittar ju vissa av verkstadsjättarna på P-tal liksom norr om 25. Ja, vi har den där, ja. Just det. Till exempel Epiroc. Ja, precis. Till exempel. Och så har vi ett ABB, ett Sandvik som har gått fantastiskt på sina strukturella trender som de rider på. Och så har man ju, som vanligt tänkte jag säga, ett SKF som är lägst värderat. Marknaden har också blivit lite besviken där senaste tiden. Och så har vi Volvo. Men generellt så ser det ju lite dyrt ut. Så här, förväntansbilden är rätt högt ställd i alla fall. Så mycket kan man ju säga. Sebastian, vad säger du? Nej, men det stämmer väl med vår bild också. Att framförallt inom de svenska stora bolagen så ser vi ju en hög värdering som kanske är svårt att motivera. Vi river av 2 bilder till. Vi har några staplar från veckan och året som har gått. Nästa visar olika sektorer, hur de har avkastat. Inte konstigt kanske att hittills i år är energi och trygg telekom vinnare. Industrin går också bra. Några reflektioner? Ja, dels ska man komma ihåg, jag var tvungen att gå in i de här olika sektorerna för att se hur tungt vissa bolag väger. Så bilindustrin, där väger Volvo Cars väldigt tungt, till exempel, ska sägas. Och i telekom väger Tele2, Telia och Ericsson är väl nästan hela den korgen. Men det som är lite ögonfallande är väl telekom igen, som hade ett bra 2025. Som var lite grann flight to safety inom liksom sektorer på Stockholmsbörsen, också domestik exponering, tydliga kassaflöden och sådär. Men har ju fortsatt att gå väldigt bra. De är duktiga på att tjäna pengar trots rätt skral tillväxt. Jag funderar lite på bank. Att det handlas lite flatt. Vi har sett här under den här veckan hur bank har handlats ner när jag har tänkt att man kanske vill söka sig till lite trygg och lite direktavkastning. Ja. Bank generellt är väl ett visst, ska vi säga, beta i det till att börja med. Och sen så är det ju att räntorna har kommit ner och räntenettot har ju inte varit helt enkelt. Det är den stora delen i det hela. Sen så är jag förvånad även att Europa har gått så pass starkt och det är en ganska hög värdering, får vi säga, framförallt europeiska banker. Så det gör väl att man kanske också tittar lite mer på värdering i den här typen av tider också. Allra sist från bank till centralbank, eller närmare bestämt jobbsiffran. Vi får ju faktiskt en amerikansk sysselsättningsdusör i eftermiddag. Korta tankar om det? Nej, men den är viktig, den siffran som kommer. Givet allting annat som händer så blir det här ändå tonsättande för den amerikanska centralbanken gör här innan sommaren, skulle jag säga. Får vi en svag siffra, ja men då är nog en räntesänkning där. Får vi en stark siffra, ja men då ska vi nog prisa ut den helt.
Vad vill marknaden ha då? Frågar jag dig. Ja, det är en bra fråga. Givet att räntorna har kommit upp så pass mycket nu så är det nästan så att det kanske är börsen, ska vi säga på kort sikt, vill ha en räntesänkning. Det kan jag säga. Sen så tycker vi att amerikansk ekonomi har ju, ska vi säga, överraskat på uppsidan ända sedan i somras egentligen. Och det ser starkare ut mot det. Så... Ja, för det måste man ändå säga, det är bättre momentum i amerikansk ekonomi än europeisk till exempel, där vi bara väntar på att det ska ta fart. Men får vi hårddata, industriproduktion och så ser det ju inte så starkt ut. Men jag tycker i USA känns som att det är bättre momentum, kanske mycket drivet av AI-investeringar och sådär, men det känns som att det är bättre tryck där. Kan vara så att Big Beautiful Bill faktiskt får effekt och att det syns i jobbsiffran ikväll, men börsen vill ha fattigdom och armod, i alla fall i det korta. Var det korrekt uppfattat? Jag tror att börsen skulle uppskatta en dålig siffra. Dåligt är bra, skulle jag säga. Dåligt är bra, börslunch är bra och därmed dåligt, eller hur blir det då? Ja, nej, det som jag vill bara flika in är att Stockholmsbörsen har sunat till aningen, så vi får se vart den här dagen slutar. Även danska börsen är nu ner. Storbolagsindex är ner 0,5%. Så att, kan ju vara inför helgen också, förlåt, men att man vill ta bort spelmarker från bordet. Ja. Så. Men efter helg så kommer sol i form av nya börslunchsändningar. Vi förblir din vän i viken när det stormar på havet, förstås måndag klockan 11.45. Vi ses igen då. Trevlig helg och lycka till. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.